Välkomna till en gudstjänst som vi ska ha på Telegram. Vi sänder på Telegram och länken till den Telegram-kanalen finns här under den här videon. Klockan 3 så är ni välkomna att komma och lyssna. Det ska bli härligt att få se er där. Välkommen. Jesus kärlek till er alla. Nåd och frid.